Tjenare, tjenare! Idag hade jag tänkt att prata om Jocke. Jo, det är så många som håller på att kasta saker på Jocke Sam. Ta sönder Batmans koja. Håller på att hota han. Säger att han är otrogna mot Jonna. Hydra lägger ut så många klipp. Han säger att alla andra vill tjäna pengar på YouTube. Men vad ska han säga själv? Han lägger ut små klipp och så får han, vi säger runt 100 000 visningar. Det tjänar han pengar på. På klipp som kanske är 6 sekunder, 10 sekunder. Vad fan har Jocke gjort er? Vad fan har Batman gjort er? Vad fan har Jonna gjort er? Kasta bilar på deras... Vad fan snackar jag? Ägga deras hus. Jag menar lägenhet, skitsamma. Ägga deras lägenhet. Vad fan har de gjort er? De försöker bara... Våra YouTubers, vet ni varför de gör videos? Bra åt pip, svänge!